Skulle vi kunna skapa de här förutsättningarna för att faktiskt folk går in i sin mest kreativa zon så skulle vi komma bra mycket längre i lösning av väldigt många av de här liksom akuta stora kriserna som vi står inför som folk knappt kan ta på för att de blir så stressade. Hjärtligt välkommen till podden som heter Heja framtiden. Med mig Christian von Essen. Jag sitter i min kitchen studio på Roslagsgatan 23 i Stockholm. Mittemot Maria Wahlberg. Välkommen till podden. Tack så mycket. Säger man desida fortfarande? Desida. Maria desida. Ja, det där. Nej, men jag använder kanske inte det så jätteofta. Men jag har ju haft det så mycket i kreativa sammanhang. Och Maria är ju ett väldigt vanligt namn. så att det hänger väl med ibland. Men jag är ju rätt mycket undecided nu för tiden. Så att jag vet inte hur bra det passar. Eller? Undecided. Mm. Ja det, det är lite mer mystiskt kanske. <laughs> ja, eller så är det bara att... Ja, att vi, han pratade lite här innan vi drog på inspelningen. Och pratade om att ha fleras perspektiv på saker. Att man faktiskt inte alls vet så mycket. Kanske det är jag syftar på mer. Ja, just det. Nej, ju mer man lär sig, desto mer är det att man inte vet, vet så mycket. Så det är med andra ord ungdomsnamn, <laughs> det här gamla. Just det. Ja, vi har ju lite historia. Vi växte upp i samma ort, Vattholma. Vi mm. mm. jobbade till och med utanför Vattholma. Mm. Och vi hade väl inte så mycket kontakt. Men vi lyssnade på hiphop båda två. Och hade någon slags släktskap i det, antar jag. Ja, men det tror jag. Och vi försökte göra den här intervjun för två år sedan. Eh, I en annan studio. Och eh, vi kom liksom inte vidare efter det här <laughs> första eh, samtalet om vår eh, barndom. Eh, så att, eh, och sen så, så knackade de på och bara, nu är timmen slut. Jag bara, så jag bara slänga. Och eh, nu börjar vi om helt enkelt. Mm. Kanske blir det ett annat sammanhang. <laughs> ja, precis. Ja, vi kan återkomma lite till, till din bakgrund i alla fall. Senare tänkte jag. Mm. Men just nu så jobbar du med ett bolag som heter Transponder. Mm. Som är en slags organisationskonsultation. kan ja. man säga. Tillsammans ja, med en kollega då. Ja men precis. Och jag tänker att det går egentligen in i allt det där jag har gjort förut. Som vi som jag vet att du är intresserad av också. Vi, vi, du nämnde musik nu och allt det här runt populärkultur och människors engagemang. Och även det som går in i media, som du fortfarande håller på med, är ju områden som jag har jobbat med väldigt mycket i också. Och man kan väl säga att jag, kanske, men jag binder ihop lite här. Mm. För jag tänker att jag tror att båda vi två när vi var små hade nog något, jag får tala för mig själv, jag ska inte tala för dig, men någon, någon slags dröm om att Eh, bygga något sammanhang eller en framtid, om man vill kalla det för det då, eh, Som var lite annorlunda än, än i det man som befann sig. Och för min del så handlade det då, alltså det blev musik, blev en, en, en kanal för det. Dans, jag är gammal dansare. Eh, för mig rörde sig väldigt mycket runt hiphop och hela den liksom, subkulturen som fanns i, i början på 90-talet som såg ganska annorlunda ut mot vad det gör idag. Mm. Det här är också när man pratar om underground och mainstreamkultur och så vidare. Före internets genomgående förändring av hela samhället. Så att jag jag liksom been med där där- att försöka skapa andra sammanhang- som jag har upplevt varit mer- eh, både inkluderande men också mer spännande, mer utrymme för kreativitet och så vidare. På olika sätt. Eh, och det har jag jobbat med i över 20 år. Men sen kom jag till en punkt för kanske- Alltså det här, jag började väl runt 2014-15 där jag började titta på att jag jobbar med massa otroligt skickliga och begåvade människor. Som alla har jättebra värderingar, både i Sverige och utomlands. Och ändå så hamnar vi i det här läget att folk blir utbrända. Vi lyckas kanske producera en, en bra, ett bra album eller en, en bra turné. Men det slutar med att alla mår inte så himla bra. Samtidigt parallellt titta på utvecklingen i samhället, hur saker, jag har pluggat massa sociologi och ekonomi också, titta på hur saker, hur saker ter sig. Och till slut så landade jag i organisation, hur vi organiserar oss, hur vi faktiskt arbetar tillsammans för att luta oss in i framtiden och göra det bästa vi kan göra i den kontexten träffade jag Tobias, min kollega, som hade en helt annorlunda bakgrund än vad jag har. Han är före detta rektor och lärare, har jobbat inom Arbetsförmedlingen och så vidare. Och eh, han hade hamnat i eh, samma slutsats som jag och blivit eh, gestaltpraktiker, alltså gestalt i organisation eh, mm. istället. Och vi hade bland annat, ja, men vi hade liksom börjat kika på samma saker helt. Vi har en gemensam kompis som tipsade oss om varandra. Och sen så sågs vi och, eh, ja men, jag, min pappa är lärare också så jag kände nog viss liksom, trygghet, jag har mycket respekt för det yrket när jag hörde om Tobias bakgrund. Men att vi hade liksom landat på samma punkt, även om han hade jobbat inom skolan och helt andra eh, platser än vad jag har varit på och vi såg exakt samma sak. Eh, och då började vi prata om vad vi kunde göra tillsammans och hur, hur vi kunde eh, utveckla det här som vi Tycker det är otroligt viktigt. Just det. Men ni pratar ju om så här regenerativa organisationer. Mm. Och sånt. Vad, vad lägger man i det begreppet? Det finns, det finns många olika ingångar i det här. Och jag vet att lite beroende från var man själv börjar. Så, så blir det också ett annat lingo. Eller ett annat språkbruk. Så regenerativa, regenerativa organisationer är en benämning. Man kan prata om till organisationer. Jag brukar säga Next Gen organisationer ibland, bara för att jag tycker det är lättare att bara placera det där borta och så börjar vi prata om det. Men en enkel beskrivning så där som har varit rätt användbar i vissa sammanhang, det är ju att eh, Fredrik Laloux, eh, jag tror att han är belgare, så här före detta McKinsey-konsult, ekonom, han började titta på olika organisationer och företag runt om i världen, Vara Patagonia är väl de mest kända som har varit mycket på nyheterna nu nyligen, mm. men även Jörster Blocks eh, Burzorg i, i Holland, eh, organisation. helt biltillverkare i Frankrike, eh, nej, tillverkare i Frankrike, Fabi, mm. tittade på olika organisationer och såg att de oberoende av varandra hade hittat liknande sätt att, att arbeta på. Och att de här arbetssätten var väldigt fruktbara, både när det kom till hur eh, de som arbetade på deras eh, arbetsplatser mådde, men också till liksom de här hårdare värdena runt tillväxt och resultat och så vidare. Och då fanns det tre faktorer som han tog fram, eh, som, var, som var väldigt tydliga. Och eh, det ena var en, han kallar för wholeness på engelska. Så det blir lite annorlunda på svenska. Men ett helhetstänkande där hela organisationen och alla som jobbar där har en förståelse för varför, varför man gör någonting. Man förstår hur den lilla delen i det du arbetar hänger ihop med den stora delen. Mm. Men det finns också ett tänk i att du som individ ska kunna komma till arbetsplatsen och känna att du faktiskt kan vara dig själv och du kan säga, ja men nu, jag har, min förälder har fått en demensdiagnos jag mår inte på topp just nu, jag skulle behöva, jag, jag kommer inte kunna kanske prestera som jag brukar under den här perioden, hur kan vi lösa det här? Till såklart frågor om representation eller perspektivtäthet. Vidare så tittade han också på um, nånting han brukade kalla för evolutionary purpose, eller vi har försökt översätta det till existensbekräftande syfte. Det ligger inte helt i, väl i munnen sådär, men som handlar om att alla i organisationen eller i företaget har en djup förståelse för varför företaget finns och vilket är det stora behovet, alltså utöver själva affärsidén som man faktiskt uppfyller. I till exempel de här sjuksköterskorna med distriktsvården i, i Amsterdam, för de var det ju inte särskilt svårt. Det finns ju väldigt många mm. så här syftestrivna organisationer där det inte alls är svårt. Sen finns det andra bolag som blandar ihop saker och utdelning till Ägare och så vidare. Så det, det liksom bryter ner de här delarna. Det här, den här boken kom 2014 så det har faktiskt utvecklats ganska mycket de senaste åren. Ja, det stämmer. Okay. Jag ska nämna den, den tredje faktorn, är självorganisering. Det vill säga att de personerna som möter ett visst problem. Det kanske är ett operativt problem. Att de faktiskt har någonting att säga till om i den processen. Och så här, vem tar beslutet när? Och det här, alltså han kallar det ju för Tidorganisationer. Men sen så finns det, det kommer en, utan annan bok här för något år sedan som heter Regenerative Leadership, Laura Storm och Giles Hutchins something. Den är, är jättebra och tar lite mer ett, vad ska man säga, de är ju liksom biologer i grunden, så de, de tar ett annat perspektiv. Och vad man kan säga när vi pratar om, jag brukar faktiskt, nu sa jag inte ens det, jag brukar prata om så här, att, att, att titta på företaget eller organisationen utifrån ett levande systemperspektiv. Mm. För vissa människor förstår saker och ting bättre. Och för att koppla tillbaka det här till sådana områden som vi har varit inom, med liksom kultur, media och så vidare. Där skulle jag säga att jag hade en intuitiv förståelse av att tänka systemiskt. För att jag vet att det är så många olika faktorer som påverkar vad jag gör. Och i det tänket så är egentligen någonting som är ganska likt det här. Men, men i, när man pratar om regenerativt jordbruk till exempel. Så är ju, har ju det en egen liksom, betydelse. Och som är väldigt, väldigt fokus på cirkulära processer. Och liksom odling och rakt i... jobba med naturen, inte mot naturen. Ja, precis. Främja ekosystemet till Ja, precis. Och det här är också saker som du och jag har pratat lite. Tidigare om jag jobbar bland annat med en startup som håller på med regenerativ sanitet. Och då har de en, en lösning för eller infrastrukturen för kiss och i framtiden. Eh, men också en toalett, torr toalett, torr komposttoalett som är affärsmodellen i nuet. Eh, det här är en omställning som vi behöver göra. Och det handlar om en infrastruktur, en systemomställning. För mig då är det viktigt att vi som organisation eller vi som företag. Också har ett levande system tänkt när vi bygger vår organisation. Och så behöver jag som individ ha praktiker. För hur jag är med andra och hur jag möter min grupp. Och de här grejerna är liksom tre olika delar som behöver finnas. Mm. Men det handlar det om rent konkret att förändra organisationsstrukturen och kartan. Eller handlar det mer om kommunikation? Och liksom ja, men det, jag skulle ledarskap. säga, det handlar om både och. Ja. Det handlar om både och. Eh, att, att, att titta på, så här, vad, vad är faktiskt mest fruktbart för organisationen? Eller för, för företaget i hur man, hur man arbetar tillsammans. Mitt fokus, Tobias är ju som sagt gestaltpraktiker. Och har ju liksom en annan bakgrund än jag. Mitt fokus har ju handlat mycket om liksom, eh, kreativa processer. Men sen har ju jag jobbat med. Kommunikation och det visuella så alltså mycket tidigare. Så det fider ju in. Men egentligen skulle jag säga att det fanns också en tydlig så här. Ja, men jag kan ju berätta lite om vad jag har gjort tidigare. Då, så blir det, det istället för att sitta och, och liksom, referera tillbaka något som, som ingen vet något om. <laughs> men. Eh, okay. Efter högstadiet? Ja, vad efter, efter högstadiet? högstadiet. <laughs> Nej men så här. Jag, jag kan väl säga. Jag började som grafisk formgivare. För att just den visuella delen av verkligheten var något som stod ut för mig och kanske också något som jag kände att jag kunde kanske kontrollera till och med. Alltså, men som, det, var, det var spännande att börja den änden, att visualisera framtiden. Så jag började som eh, grafisk formgivare eh, och eh, gjorde så här skivomslag till K eh, 2001. Ja, om du de tittar när jag dansar, de tittarna, där kan ni se jag mig jag i videon till och med, om mm. ni vill se hur <laughs> jag såg ut för 20 år sedan. Ja just det, det han med på en petterlåt låt och så, så kommer han samtidigt med den här singen och så ja, det var, precis, het. Det var det helt. Ja men precis, precis. Ja men det var han nog, han var ju också, han, han var ju lite såhär kontroversiell så i vissa, det var, precis, det var första skivan, okay. ja men du har bra koll Christian, ja. du har bra koll. Men jag jobbar med honom, och, men då handlar det jättemycket om att, så här, som eh, jag tror att ni nämnde tidigare, eh, hiphop var min, min subkultur som jag växte upp i, som var väldigt viktig, också antirasism och de här frågorna liksom i, i, i början på 90-talet. Och sen så tillhörde man ju en, liksom en, en, en viss värld här i Stockholm och kände en del människor. Och ur, sprunget ur det här så började jag jobba med, med KA. Och, var liksom i musikbranschen. Uh, sen höll jag ju på med dans jättemycket. Jag har liksom varit uh, freestyle-dansare en massa år. Uh, parallellt jobbar jag med en tidning som heter Kingsize, en uh, hiphop-tidning. Och egentligen så här, för mig handlade ju det mer om communitybyggande. Det det som jag tyckte var intressant. Uh, sen så kanske... Uh, svensk hiphop tappade sitt skimmer lite för mig. Det var väldigt mansdominerat sammanhang, verkligen. tappade sitt skimmer lite för mig. Det var väldigt mansdominerat sammanhang, verkligen. Och uh, de här mer så här queera impulserna, club, alltså, Jag hade ju en viss, alltså på 90-talet var ju klubbhouse-scenen, liksom hela den grejen fanns ju också och pulserade även lite i Uppsala. Man tillhörde ju liksom ett socialt fält. Mm. Och man behövde förstå det fältet och förstå de koderna. Uh, för att kunna röra sig i det. I mean, när jag dansade hade jag fördelen att få resa väldigt mycket. Och det var också väldigt spännande att dyka ner i Paris dansvärld, i e Tokyo's dansvärld, Sydafrika, USA, Där det fanns massa gemensamma beröringspunkter, vi att vi hade lyssnat på samma musik allihop, när vi växte upp. Men vi hade ju olika uttryck för att vi var ju så klart färgade av de länderna vi var uppväxta i. Mm. Uh, och sen så var vissa av oss vita och andra var liksom svarta eller kom från alla liksom, all möjliga uh, bakgrunder. Så att, uh, det, var en väldigt, såhär, det var en väldigt spännande och väldigt såhär, blomstrande tid som jag är otroligt tacksam över att få uppleva, särskilt post-corona småbarnsföräldralivet. Och jag lärde mig jättemycket under den tiden. De som var snabba med att plocka upp vad vi gjorde, det var ju de här stora globala företagen. Så att jag lärde mig en del om att arbeta med globala varumärken. Skovarumärkena bland annat var tidiga. Och de liksom vurmade ju lite för saker som kanske inte så här svenska kulturfonder stöttade i det läget. Så att det fanns en snabbhet. Och den snabbheten har varit eh, intressant. För mig. Sen så ska jag väl nämna att jag har, jag har jobbat med Robin i över tio år. Um, vi började jobba tillsammans 2009. Och uh, det har också varit en väldigt såhär, privilegierad resa att få vara med henne, med all erfarenhet som hon har. Och då har jag liksom jobbat med allt från att jag har gjort musikvideor, och nu var jag med och uh, regisserade världsturnén här i 2018 19 Jag har gjort varumärkessamarbeten. Jag har stylat, jag har jobbat med såklart dansen och rörelsen och eh, de bitarna. Det var kul att man kunde se tidig 90-tals hiphop-influenser komma in i hennes, ah, hennes men hon, uttryck också. Alltså, jag, jag vet att hon har det själv. Ja, precis. Ja, men, jag skulle säga att det absolut finns ju på senaste plattan, alltså Honey. Där finns, det är ju såklart mycket dansmusik. Hon var ju liksom... Hon jag var tänker ju jag även estetiskt. Kläder. Jo, men det fanns nog där 2010-talet. Där hade vi ju ändå de här plattform, Timberlance och alla de här grejerna. Mm. Så det, det har ju varit Det har varit inne lite här och var. Ja, men lärdomen av det här har ju dels varit att jobba med det som liksom kommer tillbaka idag. Det är ju att... När man har jobbat med en artist till exempel, då har vi haft en liksom, konstnärlig vision som har styrt vårt arbete. Men vi har fortfarande distribution med skivbolag att hantera eller varumärkessamarbeten med de här stora aktörerna. Liksom. Men vi behöver fortfarande ha det här fria spacet till att tanka ner någonting som är relevant för samtiden. Och det finns väldigt mycket likheter med vad jag tror att för framtidens företag och organisationer behöver ha. Där har jag med mig någonting som jag har märkt att jag har kunnat liksom använda mig av. Särskilt nu när jag till exempel jobbar med regenerativ sanitet och som handlar om en omställning som vi som samhälle behöver göra, eller planet till och med, så finns det också verktyg som de här jättarna faktiskt har använt sig av. Och sen har ju inte de kanske gjort det på så här jättebra sätt alla gånger. Och det finns väldigt mycket problem kopplat till deras verksamhet som jag tror inte någon har missat. Men det känns som att du har tagit med dig Nycklar från den kreativa mm. världen. Samtidigt som du indikerar att problemen finns även i den kreativa världen. Oh, alltså God, det, ja. Att folk inte förstår syfte. De konkurrerar och bränner ut sig och så mm. vidare. Är det det som gör att du har liksom en lite mer unik infallsvinkel. För att du kan plocka in de här. Dels plocka in det roliga kreativa arbetet samskapandet in i. Torra organisationer och dels plocka inom organisationernas eh, Organisationsteorier in i ja. det kreativa arbetet. Ja, men jag hoppas det. Och jag tror ju såklart att även jag börjar ju intressera mig för saker som jag egentligen är ganska dålig på från början. Alltså det är ju liksom en klassiker att man bara fattar att man måste utveckla saker som man inte är så bra på. Men det som jag har förstått, och som jag, just den här grunden för mig själv som freestyle dansare, liksom improvisation. Det är ju att jag förstod själv att ibland kunde jag då hamna i en situation där allting bara flöt och jag var i zonen och hade flow. Då var det vissa förutsättningar som behövde vara på plats för att det här skulle hända och de var inte alltid det. Och det där påverkade ju då möjligheten att hamna i den zonen. Och jag är så otroligt tacksam att jag vet vad det, är, vad det här är för någonting. För att jag tänker att den känslan vet ju egentligen vi alla när vi upplever. Och det kan vara allt från att du hänger med gamla kompisar och ni har samma skärgång, och det spelar ingen roll vem som säger vad, man bygger på varandra och det blir bara roligare och roligare. Det kan vara ett fotbollslag som spelar bättre än vad de individuella spelarna borde kunna göra ett jazzband, klassisk referens såklart. Mm. Jag tänker folk som jobbar på sjukhus, de är ju jättevana vid att hamna i det här. I den här zonen. Men idag har vi ju liksom strukturer som inte stöttar det. Men vi lyckas göra det ändå, för att det är någon, någon, en del av liksom briljansen med att vara människa. Men tänk, vi har så otroligt stora utmaningar idag. Skulle vi kunna skapa de här förutsättningarna för att faktiskt folk går in i sin mest kreativa zon? Så skulle vi komma bra mycket längre i lösning av väldigt många av de här liksom, akuta stora kriserna som vi står inför som folk knappt kan ta på för att de blir så stressade. Mm. Så, att, så flow uppstår trots strukturen, ja. inte tack vare strukturen. Ja, men nästan. Idag. Ja, men alltså jag skulle ju nästan säga det. Mm. Det går ju liksom att sätta strukturer för att främja det och sen så såklart det här hänger ihop med nervsystemet. Har du själv, jag menar det finns många människor som har en viss liksom genetik som gör att de kanske är lite förprogram, inte förprogrammerade, men att de har en fallenhet för att hamna i en situation där man kan liksom, där man agerar väldigt bra under kris. Och sen så är man lite, lite långsam när det är halvkrisigt. Alltså det finns ju, finns ju så många nivåer av det där också, men man behöver ju i alla fall känna till lite hur man själv fungerar eh, för att eh, kunna ta sig till den där platsen. Där känns det som att vi kan komma in på det här med den personliga utvecklingen. För ja. det är väl också en viktig del av det du ja. och ni jobbar med. Jag har ju träffat, som du vet, filosofer som Thomas Björkman. Mm. Och touchar ofta vid så här inner development goals. Ja. Och theory you av Otto Scharmer mm. och allt sånt där. Kan man sammanfatta på något vis vad, det, vad den rörelsen liksom består av eller syftar till? Ja, nej men. För mig var det en, en bra ändå att börja, jag vet att du har ju eh, flera barn, jag har ett barn. Och när man, när man jobbar med barn och ser hur de reagerar på ens, eh, eh, det man säger och det man visar, då, då fattar man ju liksom att man kanske inte har superbra koll på sig själv hela tiden. Och den där interaktionen, den blir ju liksom upptrissad med barn lite. Det är så här, de är som speglar och det, alltså jag vet själv, jag, kan, jag, hör ju på min, jag hör ju hur min mamma öppnar dörren liksom på vilket humör hon är på. Det, det sitter ju i hela kroppen. Och det där hänger ihop med hur ens, ens nervsystem liksom fungerar. Och det här är ju något vi borde ha med oss egentligen från liksom skolan. Eh, om vi inte får med oss det hemifrån, och som påverkar all interaktion med andra människor och hur man ser på världen och vilken, också vilken värld man tror sig behöva bygga. Och nu tänker jag lite utifrån ett politiskt perspektiv, liksom vilka vindar som blåser, eh, där människor egentligen är ganska rädda och, och väljer att bygga en framtid utifrån sin eh, ganska personliga rädsla i Ofta. Mm. Men du frågade mig om att sammanfatta, vad sa du nu egentligen? Stor... Okay, om jag ska sammanfatta då. Att vi måste utveckla våra inre förmågor och uh, utvecklas som människor. Mm. Innan vi kan ta itu med de stora komplexa problemen som världen står inför. Ja, jag tänker kanske, vi kan ju inte riktigt säga innan. För att de är ju, Nej, det okay. är ju nu. Men vi behöv, den vi delen behöver. behöver ju vara med. Uh, och hela det här med uh, inner development goals som utvecklas just som en så här, reak reaktion lite på att ah, nu har vi sustainable development goals, men hur ska vi uppnå dem? Ja, det låter jättefint på pappret, men hur? Jag menar att bara så här, titta på miljösituationen och ekologins kris. Det, man får ju, man får, ens nervsystem går ju liksom upp i ett läge där man typ slår av för att det är så mm. jobbigt. Hur vågar vi titta på det? Jo, det kan vi bara göra tillsammans. Alltså man behöver liksom den här stöttningen av andra för att ta itu med de här stora problemen. Och för att göra det tillsammans i grupp så behöver vi ha grupper som fungerar. Hur fungerar bra grupper? Det är liksom. De här frågorna går inte att separera. De, de hänger ihop ända ner i essensen till så här hur du har blivit speglad av din närmaste uh, caregivers. Tycker jag är bra så, där, så behöver man inte säga vem det är som gör det. Men eh, på svenska då, som din närmaste anknytningsperson. Mm. Eh, och hur, hur du har blivit bemött i det. Och liksom hur hjärnplasticiteten har utvecklats. Skulle du säga att du vill gå in i en organisation och jobba med enskilda individers utveckling också. Eller handlar det hela tiden om gruppen mm. och den kollektiva intelligensen och mm. samskapande. Alltså, jag tror att för mig handlar det om att jag försöker eh, landa i också vad, vad jag kan göra mest nytta. Eh, jag är ju inte en terapeut till exempel. Eh, och det, är ju också, det handlar ju också mycket, väldigt mycket om min erfarenhet. Att Man har jobbat mycket. Sen har jag ju jobbat ganska terapeutiskt, med att, när jag jobbar med dansen och jobbar med kroppen mycket. Så det är liksom, de här grejerna ligger ju väldigt eh, nära varandra. Men jag tror att... Med den bakgrund jag har så är det ju såklart vissa som är mer intresserade av det jag gör än andra. Och det finns, Tobias gör en del saker mycket bättre än mig. Men jag, jag tror att jag försöker i dagsläget, det jag funderar på det är om jag kan liksom dra nytta av de erfarenheterna jag har av de här globala bolagen och det här syftesdrivna eller en artistisk liksom vision av någonting, hur man får det att lira. Sen tycker jag det är jätteintressant. Tobias som har jobbat inom offentlig sektor. Vi kommer ju komma till lägen när vi håller på med den här omställningen i framtiden där. Eh, olika sektorer måste samarbeta och hur man gör det, alltså, alltså de här riktigt liksom. Det, det är ganska kniviga saker när man har olika incitament och. Olika ägarstrukturer och så vidare. Eh, men jag, jag, jag är inte en expert, men jag tycker det är otroligt liksom spännande och sen så ska jag väl också säga att så här, expert titeln är ju lite överreklamerad i vårat samhälle, eftersom det oftast handlar mer om hur teamet kommer samman och samarbetar med mm. de här olika personerna. Jag tycker att de här Harvest Moon som håller, håller på med regenerativ sanitet är väldigt intressanta för att de har systemlösningar för framtiden. Vi kan inte använda dricksvattnet till att spola toaletten med. Det är liksom redan en, en bristvara och vi behöver få tillbaka all näring ner i jorden. Vi kan inte köpa konstgödsel, speciellt inte från Ryssland i dagsläget. Liksom. Det, alltså det, är så här, det är så många delar och jag vet att du håller på ganska mycket med mat och där är det, ser man det också väldigt tydligt. Eh, men jag skulle vilja önska att, att alla som bygger eh, liksom systemlösningar för framtiden, de behöver finansiering. Alla de behöver finansiering och det är inte något som kommer ge direkt avkastning. Utan det är liksom så här, jag läste ganska nyligen Stanford Innovation Review om Kobalt, musikdistributören, som har snart funnits liksom i 20 år och inte, inte är lönsamma. Men det händer ju massa saker där. Det, det är liksom så här det här är ju ganska långa processer. Mm. och det här Tänket runt som finns i, jag tycker Douglas Rushkoff som jag vet att du känner till, har en bra benämning när han pratar om digital industrialism. Eh, vilket är det vi har, när vi pratar om liksom exponentiell tech så är det ju det vi har sett. Det vill säga att man, så här, man, man bygger kanske en lösning för framtiden och det finns massa, massa bra saker. Ja men Uber är väl en sån grej i infrastrukturen som faktiskt kan komma väldigt många människor till gang och miljön. Men sen så bygger man ändå den gamla lösningen, liksom man måste hitta en, en intäktsström tidigt, ge tillbaka pengar till investerare och sen så blir det faktiskt så att man bygger en, en verklighet med några biljon, eh, miljardärer och resten är gigarbetare. Och då är vi så här, var var det vi hamnar någonstans? Mm. Så att den regenerativa organisationen eller till eller vad du vill kalla det behöver liksom byggas in i de här nya lösningarna direkt. Det tycker jag är jätteviktigt liksom och jag, jag, jag ser i Sverige ligger vi ändå i framkant så här när vi pratar mycket om miljöinnovation men det handlar också om att så här det finns många saker som behöver göras. Det är inte så att det finns en sån som är mycket bättre än alla andra miljöinnovationer. och att den ska ha alla investerare, utan vi måste ju liksom. Vi måste bygga. Vi måste bygga team. Vi måste bygga som jag gjorde när jag höll på med subkultur. Det är liksom olika delar som som hör samman så man måste röra sig lite mer i flock i grupp liksom. Mm, ekosystem? Ja. Finns det några bra exempel på? Större organisationer som verkligen har tagit till sig de här teorierna? Eller är det fortfarande ja, teorier? Eh, nej men det, alltså det är ju det som var rätt intressant med Lalos bok. Det var ju att det var inte teorier. Utan han hittade det här arbetssättet. Mm. Eh, jag vet att Morningstar är ett sånt där exempel. Så Tomatproducent eh, i, i USA. Eh, som har väldigt, ja men det är väldigt, väldigt transparent där, man sätter sin egen lön och man behöver formulera varför man ska ha den lönen och det är liksom helt andra arbetssätt. De är ju, de är ju bara roliga att titta på, men nu är det här så här. Det händer ju massa saker, det har ju hänt så mycket de här två senaste åren liksom. Allting snurrar ju väldigt fort på alla sätt och vis, men så att jag tror att det händer as we speak, en himla massa saker. Och egentligen så här, det är ju inte heller teorier, utan det är ju en, liksom en spegelbild av hur ekosystemet fungerar. Jag skulle tipsa om till exempel Fanta Fantastic Fungi- för du har sett den här på Netflix, Nej. som handlar om så här svampars eh, mycelium. Liksom. Okay. Tittar man på den så är man så här, man bara, ah, men då fattar man lite så här, ah, men, så här, vi har ju byggt på ett dåligt sätt, varför inte bygga på ett bra sätt, och bygga på ett sätt som faktiskt är liksom en spegelbild av ekosystemet. Det är mycket rimligare. Så att egentligen skulle jag. Här, vi kommer ju hamna där. Förr eller senare. Frågan är väl bara. Hur vi tar oss dit. Tänker jag. Och hur snabbt, hur snabbt det går. Och hur djupt det går kanske man ska säga. Inte bara prata liksom om, om snabbhet. Det att... låter ju också som att det kräver en del mod. Av både investerare och ledare. Att, ja. Våga prova nya vägar så att säga. Ja, nu är liksom inte så där. Alltså jag, jag är intresserad av pengar som, som någon, någonting som rör sig. Vilket det egentligen ska vara. Och som tar vägen dit där de har möjlighet att göra nytta. Liksom. Mm. Men vad jag har förstått är ju att just runt investeringar. Det går rätt långsamt ändå. Hur man ser på de här frågorna, att det är väldigt många andra branscher som det går liksom snabbare. Men det är inte mitt eh, liksom specialämne egentligen. Men, men jag med, alltså det påverkar ju ens verklighet hela tiden. Eh, man eh, liksom ska man sitta med ägardirektiv och sånt där. Och <laughs> det, det är ju en, en, en faktor som, som är så viktig i ja, omställning. Och hur vi ska kunna eh, lösa de här sakerna framöver. Ja men kanske liksom nya typer av bolagsformer egentligen. Ja precis. Det finns ju vad heter han? Graham Boyd också. Eh, Sydafrikan tror jag. Som har skrivit om en eh, av en bok som heter Rebuild. Som tittar mycket på det här. Ja men det är många som. Ja men aktiebolag versus eh, stiftelser. Och eh, de här olika lösningar. Och hur man kan komma framåt. Med ja, även liksom, ideella organisationer och så vidare. Men det är så här. Du och jag pratade ju om basinkomst för länge sedan också. Mm. Ja, men alltså det, det är otroligt stora frågor, men det, det alltså att koppla tillbaka till exempel till Thomas Björkman som du har pratat med, så är det ju någonstans att så här backa tillbaka till det här sättet vi tänker på och hur vi förhåller oss till det andra. Alla som jag har interaktion med i mitt företag är mina stakeholders eller intressenter, inte bara leverantörer och kunder, utan det händer någonting med min, mitt agerande <går> mot alla, liksom. Och, och vad gör det? Alltså, ju, när jag tänker så så blir jag kreativ. Alltså för mig sätter det igång kreativa processer. Och såklart så, jag, men jag kan ju förstå att vissa bara, Nej, men det blir för jobbigt. Men då behöver man <går> liksom titta på, jag höll på att säga attackera problemet, men jag känner att det var helt fel språkbruk. Då behöver man titta på det problemet i grupp, så här hur, hur, nu har vi, Ja, men nu pratar vi om komplexitet egentligen. Mm. Och om man väljer att se världen som ett levande system, ja, men då, då blir den komplex. Men den är komplex. Bara för att man väljer att inte titta på saker betyder det inte att den inte är komplex. Det betyder bara att vi inte hanterar det. Hur skulle du säga att man kan träna sin förmåga inom just komplexitet, mm. systemtänkande och mm. så här? Mm. Har du bra Ja, men jag, knep eller jag tror faktiskt eller? att jag har det. Eh, Helt otroligt. Vi har ju olika lärande alla liksom och eh, har, har lättare ingång utifrån eh, olika perspektiv. Jag jobbar med någonting som heter Social Presencing Theater som också är en praktik som, som är sprunget ur Theory U eh, eller Otto Scharmer har samarbetat med Arowana Hiashi. Hayashi, som är före detta dansare, koreograf, men hon har också någon sån här nunnegrad inom buddhismen, Hon är en mm. riktigt tungviktare. Otroligt skicklig och närvarande person. Hon arbetar med grupper och använder kroppen och konstellationer för att öka systemförståelsen. Och det kan låta flummigt när man pratar om det så här, men och nu sitter vi i radio, liksom, så jag kan inte visa någonting. Men det är, väldigt, det är väldigt bra verktyg för människor som kanske inte är intresserade av att läsa Donella Meadows om, om systemteori. Liksom. För att det blir en, så här, en riktig, rejäl fysisk påminnelse om var du befinner dig, hur du är länkade till andra, hur du rör dig i grupp. Ett intressant exempel som till exempel Otto Scharmer har pratat om nu under pandemin. Det var ju faktiskt att vi har pratat så här. Det har varit jättemycket om om ekologins kris på nyheterna och så vidare, men när vi då var tvungna att ha en lockdown eller liknande när man behövde göra stora delar av befolkningen behövde göra förändringar i sin i sin i sin livsstil för att corona skulle spridas mindre. Då lyckades det här för att vi hade fokus på en sak tillsammans ett tag och det gjorde att vi helt plötsligt gjorde jättestora förändringar på väldigt litet, liksom kort tid. Och eh, det är väl ett så här rejält exempel på att det faktiskt går. Jag tror att han kallar det för awareness-based community action. Och med det liksom i, i åtanke så går det faktiskt att ställa om saker snabbare mm. än vad man tror. Men var, tillbaka till din fråga, det var att du frågade så här, ja, men systemtänk i praktiken, så här, hur, hur kan man utveckla det? Uh, jag, jag tänker, dels finns det gruppverktyg som man kan jobba med kroppen. Om man inte gillar att läsa böcker. Det, det är en jättebra ingång. Mm. Jag brukar jobba med så här, 3D mapping också. Som är att man bygger prototyper tillsammans. Med facilitator. Som är också ett jättebra verktyg. Där man jobbar, lite, man jobbar mer intuitivt. Alltså, det är ju verktyg som jag också har med mig sen koreografi och så vidare, men det, det handlar lite om att gå på den första reflexen och inte gå på den andra. Och sen så när du gör det tillsammans i grupp så blir ju er gemensamma kollektiva intelligens blir väldigt tydlig. För du skulle aldrig kunna göra samma grej när du när du gör det själv. Men ett fotbollslag är väl jättebra. Det är väl ett exempel mm. när det rullar liksom. Det är ju ett system. Ja, precis. Jag, jag tror att i min första bok där, vad händer nu med framtiden? Som jag skrev mitt i pandemin. Då jag tror, tog upp det med både, både Alexander Bard och Thomas Björkman. Just att förståelsen och intresset för komplexitet och systemtänkande. Äh, faktiskt äh, fick en stor skjuts av mm. att alla plötsligt insåg att det jag gör har skillnad för kollektivet. Ja. Och... Ähm, det var det som var så spännande. Spännande är fel ord kanske. Men med viruset. Att mm. Eftersom det drabbade hela världen. Och leverantörskedjorna. Att någon komponent från ja. något land. Gjorde att jag inte kunde köpa min produkt här. Mm. Och så blir jag irriterad över det. Samtidigt som jag, så här, ja, men, ja, jag fattar. Fan var, var sjukt. Mm. Um, hur kan man göra det på ett annat sätt. Mm. Som inte gör att allting stannar. Bara för att eh, Taiwan. Har lockdown, eller checken. Mm. Mm. Det tror jag gav en liten skjuts till de här uh, teorierna och riktningarna mm. Mm. Hoppas, jag hoppas det i alla fall. men verkligen. Men sen, sen finns det också en del av den här rörelsen som menar att liksom hela befolkningen måste uh, öka sin medvetenhet och mm. uh, sin personliga utveckling. Och, så här. Mm. och då kan det lätt bli lite, tycker jag, uh, vi och dem. Ja. Snack. Ja, och jag tror alltså att det här, De där borta måste ja, höja sin Ja, men verkligen. Uh, och jag tänker att så här, mina favoriter av de så här, teoretikerna runt, i de här områdena är väl ändå är liksom de som ändå har en stor... Ja, men det finns Jean Gebse bland annat som liksom har en stor respekt för allt som vi liksom inte vet. Att så här, Även om jag... Nu höll jag kanske på att säga något om Alexander Bard, jag ska inte göra det. Men liksom, så här, alla de här områdena som jag känner till gör mig kanske till att, ja ah, visst, så här, jag kan härbärgera ganska mycket komplexitet. Men alla de där som finns vidare, som jag aldrig kommer liksom kunna ta till mig, ju öppnare jag är, desto mer liksom respektfull jag är desto mer kan jag härbärgera. Och vilket gör att det finns liksom inte riktigt utrymme att då börja projicera och titta på andra. För du har liksom fullt upp med din egen ekologi. Eh, och dina egna relationer och liksom få dem så djupa som möjligt. Och jag tycker Nora Bateson, hon trycker väldigt mycket på det där djupet istället. Hon, hon är ju dotter till eh, Gregory Bateson som, som är liksom en, en legend runt systemiskt tänkande. Okay. Och hon bor i Sverige, så det är lite, det är lite kul. Men att, att man behöver verkligen vårda de här teorierna runt utveckling. med... Alltså det, det är så mycket mer djup än framåt. Alltså, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Men det, det är väl liksom poeter och eh, musiker är kanske bättre på att beskriva det där som vi inte ens kan prata om. Gud, jag, har, jag har inte ord, vad ska jag säga? Mm. Så här, Dansa lite. Eh, ja men precis, jag, jag, gör en, jag gör en dans här. Nej, men det, det där outgrundliga som vi liksom inte kan, ja, ah, livet liksom. Vad ska jag säga? Jag har inga ord. Ni mm. fattar, ni som lyssnar. Eh, den respekten behöver vi ju ha med oss in i, i de här processerna. Även eh, om vi pratar om utveckling. Mm. Heja framtiden. Ja, precis. Vi kan vi komma till den frågan då. Vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Ja men Just nu så, du och jag har ju pratat lite här innan. Uh, nej men det, det handlar ju jättemycket om att känna till sina egna triggerpunkter. Och uh, sina egna skuggsidor. Uh, och, och se när de blossar upp. Uh, och uh, liksom jobba med jobbar med nervsystemet och det gör man ju gärna i grupp så att det är inte så att jag sitter och säger att det här är en individuell praktik utan det är ju liksom behöver ju skapa utrymme för det här i, i samhället. Det pågår just nu. Eh, Trauma summit. Ja, men det, det är som det låter, men det, det är en eh, Thomas Hybel som har haft det tror jag i fyra eller fem år. Pratar både med forskare men olika, liksom det är mycket psykologer och, och jag lyssnade just på honom, med Steven Porks, som var den som skrev om Polyvagal Theory, som alltså handlar om nervsystemet. Det är därför jag kanske har sagt det ordet mm -hmm. 15 gånger hittills under. Mm -hmm. Nej men hur, hur vi då påverkas när vi känner oss trygga och när vi inte känner oss trygga. Fight, flight or freeze. Och hur det då påverkar interaktion med andra människor och påverkar grupper och så vidare. Och eh, under den här sammeten så pratar de ju liksom om, om eh, traumacykler som är i generationer och vad det gör med oss och hur vi befinner oss i liksom olika traumafält och hur det påverkar. Men att hjärnan är plastisk och det går att jobba med det här och det finns liksom processen för ett läkande. Och jag tycker de delarna är otroligt intressanta och jag tänker att så här, vi i Sverige har en liten speciell historia just att vi inte har haft krig på länge och så där, men det finns väldigt många. Vi hade en jättesnabb urbanisering som har gjort saker med människor. Och vi har också hela de här historierna med, med samer, tornedalingar, eh, romer och så vidare. Eh, vi har, det, fin det finns en massa saker som vi liksom inte riktigt har vänt ut och in. I Tyskland är terapi gratis, det är inte i Sverige. Alltså, de delarna är ju påverkar vad man gör och hur man ser på världen. Och, och vad man tycker är viktigt. Liksom, och vad man är rädd för. Mm. Alltså svensk politik just precis nu. Liksom, den är intressant onekligen. Mm. Bygger på rädslor? Mycket, som jag ser det. Mm. så gör den det. Men, men väldigt mycket också så här, äh, förträngda rädslor. Äh, förträngd sorg som blir bitterhet och projicering. Äh, det är liksom, ja. Jag vet inte. Men det, det, är liksom, det här är ju en nivå att prata på. Sen kan vi ju prata om eh, boken Year i Sverige. Och liksom, de ekonomiska förutsättningarna. Hur det har sett ut de senaste 25 åren. Det är en annan, en annan nivå av det. Mm. Och du frågade mig vad, Christian. Vad var det du frågade mig? Ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden. Jobba med dig själv. Mm. I grupp. Men, men jag tolkar också som att det handlar om att... Uh, Avtäcka sina egna fördomar och de biases man har. Ja men alltså man behöver ju känna till när man blir triggad. Det, det är ju liksom en så himla viktig del. Och när man inte är neutral. Vad säger man? Man ja, behöver ju känna, känna till det liksom. så roligt att du sa fight, flight och freeze. Ja. För jag, jag vet inte om jag har hört freeze tidigare. Och jag är, jag är freeze. Mm. Om jag ser något som på att hända, då bara Stannar jag? Alltså jag märker mm. att jag stannar i min gång. Mm. När jag ser min son cykla fram till gatan. Mm. Så jävla konstigt. Nej men jag fattar. Men det där är ju verkligen. Alltså det är ju väldigt lätt när man har barn. Så märker man ju vad man, vad man har en före. Alltså ja, vad ja, man är. Och, men det går att jobba med det. Det är det som är så mäktigt. Det är jätt, verkligen. Mitt tips är alltså det här polyvagal theory. På, på 90-talet någon gång. Eh, och det arbetet börjar ju liksom influera. Alltså, det, det stämmer jätteväl överens till exempel med hur yoga funkar. Eh, och många av de här väldigt gamla praktikerna har ju fått sin förklaring utifrån ett liksom, skolmedicinskt perspektiv. När man har tittat på det. Jag, jag, jag skulle önska att jag kunde lägga ännu mer tid på det faktiskt. Eh, även om jag använder det en del. I, mm. I min praktik också. Och jag har ju alltid gjort det när jag har liksom jobbat med artister som står på scenen. Det är ju också från att jag själv blir väldigt nervös i den typen av situationer. Jag är liksom en sån där person som är ganska bra när det är kris. Men sen när det är lite halv, när bara jag ska stå på scenen och jag är den enda som, som gör bort mig. Liksom det är ingen som dör för att jag är dålig på scenen. Då kan det bli svårare. Mm. Kanske bättre idag för sig när man har blivit jobbat med sig själv lite. Men när jag var yngre liksom. Så att det kom ju från en egen, <laughs> en egen liksom, erfarenhet att vara tvungen att kolla på det här. Mm. Uh, se vad det gör med en och sådär. Vem tycker att jag ska intervjua? Ja, men jag satt och tänkte Kristoffer Gradin Franzén. Uh, han är JSDD, DTP-psykolog. Eh, och har jobbat med organisation också. Men han är ekonom i grunden. Och sen så har han, han har också väldigt bra koll på nätet. Han är grym. Om han inte är för busy så mm. tror jag att jag tycker du skulle prata med honom. Och sen till att jag fråga om lästips. Nu har du droppat 30 olika lästips här. Ja, och det, är så många, ja, det, är så, det kan vi göra. Det är så många böcker jag inte ens hinner läsa. Men vet du, jag sa faktiskt just utifrån våran kontext idag. JIR i Sverige. Andreas Cervenka, mm. som också är från Uppsala såklart. Mm -hmm. <laughs> det där är så roligt, men jag, jag, jag har absolut en, en, en bias <laughs> angående det. Men jag tror, jag tror att vi ofta, många i Uppsala tving, tvingades att tänka ganska systemiskt. Att det inte det gick inte liksom att dela upp saker så himla lätt. Och när jag läste den boken och han beskriver att han är uppväxt i Gottsunda. De nio första åren, sen flyttade han till Valsätra, vilket är två ganska olika eh, delar av Uppsala. Så var jag så här, ja, ah, jag fattar honom. Jag mm -hmm. fattar varför han skriver så här. Och mm. jag, bara, liksom, jag bara, jag har inte träffat honom. Men jag bara, men han gick på skrapan har jag dock hört. Mm. <laughs> här, har fått lite. Men jag, jag, jag förstår hans tänkande. Och jag skulle säga att han har försökt måla upp en systemisk bild av ekonomin. Och det här är någonting som verkligen behövs. Eh, och den har ju inte figurerat i valrörelsen direkt. Vilket jag önskar att den hade gjort. Men den kanske får sitt genomslag så småningom. Är det en större bild har ju tid att ta in det. Så ut sven utifrån svensk kontext eh, så är den en viktig bok. Men jag kan ge dig hur många boktips som helst. Och det finns ju också en hel del på weartransponder.com eh, ja. Er hemsida där man ser under Theory and Science. Ja, där finns så lite. Precis. listat har ni precis. ju listat. Här, och gestalt. Theory ja, intersectionality Precis. Intersexualality. Akal. Jag tror att det är fyra kvadranterna där. Ja, ah, just det. Ja, okay. Sociocracy. Ja, där fast... Ja, men precis. Men det är, det är olika ingångar på samma, samma saker. Mm. Uh, har, har du pratat med någon som har pratat sociokratin någon gång? Nej. Det känns också som en ganska bra. Så här. Det, är inte, det, har inte varit, eh, det kan nog i och för sig Kristoffer kan lite om det också. Ja, men om vi sammanfattar då. Eh, framtiden har då potential att vara mer samskapande, regenerativ. Mm. Vi behöver systemförståelse, mm. komplexitet, kompetens. <laughs> eller vad man säger. Självkompetens kanske. Ja, just det. Självledarskap är också. Ja, det är också. så brukar säga. Ja. Det låter så. Men ja, det är ju det. det, är ju det. Själva så vi också. Just det. Och vi behöver ett nytt sätt att organisera företag och sammanhang. Så att vi får, kan bygga på den liksom, kollektiva intelligensen som, mm. som finns där. Man mm. måste bara um, förlösa den. Ja, på något sätt. det är ett bra ord. Och det är inte alltid så lätt. Nej. Jag tänker Otto Scharmer har beskrivit det där bra. Just det här om man då ska bygga liksom, framtiden. Att man behöver veta hur man är med andra i grupp och så behöver man i den där gruppen liksom luta sig in i framtiden. Man kan liksom inte rusa in i den. Utan det krävs den där lyhördheten av sakernas tillstånd för att kunna luta sig in och bygga något annat. Och i det finns det liksom så många olika känslor. Det är inte bara så här, oh, framtiden är så härlig och bra och nu vi löser i framtiden, utan det är ju liksom Sorg måste ta plats i den processen. Mm. Det, är, det, är liksom, det är alla känslor, alla delar behöver. Och det är, det är inte lätt på något sätt. Eh, men det, det är ju spännande. Ja, det kändes svenskan så här, spännande. <laughs> men ja, nej, du fattar vad jag menar. Mm. Tack snälla Maria Wahlberg för att du kom till här till. Tack. Äntligen nu fick vi ihop det. <laughs> Kul att få hänga med dig. Ja. Uh, och dina, dina kreativa projekt finns på funkorama.se. Ja, det kanske inte är jätteuppdaterat. Lite mer desida. Ja, precis. Man kan, gå, man kan kolla på Instagram och sånt här. Det brukar vara lite mer uppdaterat. Bra. wearetransponder.com för det andra business-spåret. Uh, då ska vi avrunda här. all information om uh, podden och uh, tidigare gäster. Böcker, magasin, föreläsningar, nyhetsbrev. Kan jag rekommendera. Uh, nyhetsbrevet är färskt och uh, trevande. Uh, så det är bra. Uh, jag heter Christian von Essen och uh, vi är tillbaka nästa gång med något helt annat. Tack snälla för att du lyssnade.